Aktörspodden, intervjuer och härliga samtal med Företag Sverige. Aktörspodden ger dig allt i en härlig podcast med nyheter, visioner och en och annan käftsmäll. Lär känna människan bakom varumärket, få inspiration och ta del av kunskapen från resan som någon annan redan gjort. Livet med ordet, ordet med livet och låt aktörspodden ge ordet liv. Nu är det äntligen dags för ytterligare ett avsnitt av aktörspodden med programledare Johan ”Moder Johan” Mårtensson. Och vem som är dagens gäst, ja, det får ni veta alldeles strax.